Vilken härlig sol det är idag. Jag hör fåglarna i skogen, duvor och en rad andra småfåglar som bara kvittras här på våren. Men jag tänkte ta dig med in här till vår träverkstad. Bort från solen, in här för att ta den sista delen om hur sågverket fungerar. Tidigare så har du ju fått se filmer om hur vi tog in sågverket här, så man kunde se rent mekaniskt hur det var uppbyggt. När vi tog in det här i den här lokalen där vi temporärt har ställt det. Du har kunnat se en film om hur höjdmätningen fungerar på såghuvudet. Och har också tittat på de olika hydrauliska funktionerna här som vi har på det här sågverket. Nästa steg, och den sista steget i de olika funktionerna, då är det väl ändå dags att titta här under på själva elsystemet. Sågverket är kopplat till elnätet via en trefaskabel. Nu har jag också sett till här att den här säkerhetsbrytaren är avstängd bara för att jag ska kunna visa dig alla funktioner eller hur det ser ut under locket på manöverpanelen. Här på manöverpanelen så finns ju alla knappar inklusive ett nödstopp och den här switchen här som är till för att överhuvudtaget kunna reglera dem med de andra knapparna och ha igång datorn och så. Men det är avstängt nu. Tittar vi på undersidan så ser knapparna ut så här. Och så går det i kabelkanaler hela vägen till de olika funktionerna och säkringar och så här under i manöverpanelen. Och dessutom så har vi här den här sågdatorn, en ISP10 är det ju som vi har här. Som ser ut så här på undersidan. Här borta så ser du också någonting. Och det är ampermetern som mäter strömmen, hur mycket ström som sågverket drar. Och det gör den genom den här sensorn här, där du ser att det går en kabel igenom den. Så den känner av magnetfältet och det gör den på fas 2 som är inmatat till sågverket. Borta i den här ändan så har vi en transformator som ger 12 volt för att mata den datorn, ISP10. Här har vi säkringar för trefasen, 32 ampere säkring. Sen har vi säkring för styrkretsen. Och så har vi en egen avsäkring för själva den här datorn här som har en egen säkring. Sen har vi ett relä som slår till som bryter all annan funktion i de olika kontaktorerna och så att det går inte att köra sågverket om inte det här reläet är draget och den här säkringen är igång och säkerhetsbrytaren som sitter här ute i kanten är igång och att nödstoppet är i rätt läge och att kontrollknappen här för start och stopp av hela systemet är igång. Så det finns en hel del sådana saker och där är det också att det här relät här K0 drar. Dessutom så finns det som styr själva hydraulsystemet som sitter här under manöverpanelen så sitter det en kontaktor som startar motorn och här borta så sitter det ett motorskydd för den motorn och själva hydraulmotorn och så det sitter här under. Vi kan öppna upp och titta på det. Här är hydraulmotorn. Den är på 4 kilowatt. Och elen kommer här. Elkopplingen går in i balken här och går upp in under här. Se om vi kan få upp ljuset lite här. Här finns upphängning för elkablarna som går in i manöverpanelen här borta. Själva manöverpanelen är kopplad till såghuvudet som vi har allra längst bort där just nu. Det
Och den är ihopkopplad via en kabel som går härifrån fram till såghuvudet och ansluts här borta vid såghuvudet med den här kontakten här. Elsystemet här, styrningen här. Sen går den i den här balken upp och det är här uppe som styrningen för elkomponenterna som sitter på el eller som sitter på såghuvudet finns. Här borta kommer elen in då. Och här så kopplas motorerna in. 1, 2, 3, 4 motorer. Här har vi kablage för styrning och så. Som sitter på de här plintarna. Här sitter kontaktorer. Så här så styr vi såghuvudet upp och ner med hjälp av de här två kontaktorerna. Sen har vi två kontaktorer som kör bandguiden in och ut. Så har vi en som reglerar med huvudspänningen här. Sen har vi ett block med flera kontaktorer här som styr själva sågmotorn. En liten säkring som styr frekvensomriktaren här. Som reglerar framdriften, den automatiska framdriften av sågverket. Alltså den styrningen som fram och tillbaka och för att kunna reglera hastigheten där så använder man sig av en frekvensomriktare som då också fungerar som ett motorskydd. De övriga tre motorerna de har sina motorskydd här. Och så den här kopplingen för sågmotorn. Då har vi två relä här för att minska startströmmen med en så kallad delta Y-koppling. Vilket innebär att man startar sågverket i en Y-koppling som drar lägre ström. Och sen efter en tid, 10 sekunder som den här tidrelät inställt här på. Så kopplar den över till en delta-koppling så att motorn blir starkare och orkar mer. I deltakoppling, så det är en delta Y-koppling. Det här tidrelöet styr också en magnetventil här nere. Så om vi dyker ner här och tittar så finns det en magnetventil som är till den här vattentanken. Och när delta Y-kopplingen går in i deltakopplingen efter 10 sekunder då börjar den att förse sågbladet med vatten för att rengöra bandet eller kylning kallar en del det. Det är nog egentligen kanske mer att hålla rent bandet från spån och så. Men tittar vi på motorerna så kan vi börja här uppe vid den här kanten. För där sitter det en 750 watts motor som reglerar såghuvudet upp och ner som vi tittade lite på hur det fungerade i den speciella filmen om höjdmätningen. Här nere har vi själva motorn till som styr framdriften och bak. Det sitter en liten vinkelkoppling här så sitter det ett kugghjul inne under den här som den här kedjan går upp runt här under. Som kör, som drar i den kedjan så att huvudet rör sig fram och tillbaka. Den motorn är på 550 watt. Den här motorn som sitter här uppe, det är själva sågmotorn. Så det är den stora motorn på sågverket och den är på 11 kilowatt. Och så har vi en motor kvar som sitter här ute. Och den motorn styr den här sexkantiga axeln här så att den kan gå in och ut här. En motor på, jag tror det bara är 90 watt om jag minns rätt. Och den styr bandguiden här. Så att man kan flytta den bandguiden efter hur stor stock man har här i öppningen. För att hålla bladet så rätt som möjligt när man sågar så ser man till att hålla den så nära. Så nära stocken som möjligt. Och den kan man också styra då. Och allt styrs ju från manöverpanelen här. Så den här bandguiden vi pratar om,
Det är den här knappen här. Så då kan jag styra genom att dra den åt olika håll för att få den här bandguiden att gå åt önskat håll. Vattnet kan jag stänga av helt och hållet här, eller så slår jag på vattnet. Men det kommer inte att komma vatten förrän delta-y-kopplingen i delta-y-kopplingen har gått in där efter 10 sekunder. Här så är det såghuvudet upp och ner. Här startar jag sågmotorn. Här så bestämmer jag vilken riktning som sågverket ska ha, framåt eller bakåt. Medan den här borta, så kan jag reglera med vilken hastighet det går. Så vrider jag upp den så går det fortare. Och har jag den här i bakläge så kan jag faktiskt trycka på en quick return som lägger max hastighet så att jag snabbt kan ta mig tillbaka. Och så var det då sågdatorn där jag kan programmera in höjden och så. Och då denna styr då höjd och höjer såghuvudet till rätt läge med hjälp av den går med den här sensorn här som är förklarat i en annan film. På det sättet fungerar elsystemet på en trackmat. Det är inte så konstigt egentligen och allting är riktigt snyggt gjort, ordentligt uppmärkt med man ser här med plintan och så, det är siffror på allting så att det är lätt att hitta och markera märkta kablar och så att det ska nog gå att hålla i liv i elsystemet på den här också. Det finns de som har mer utrustning. Exempelvis så kan du ha en spånlåda som har en motorstyrning för där man samlar spånet när man sågar och sen när man kommer till änden så kan man liksom fälla upp den och släppa ut spånet. Det är ett sånt tillbehör som finns också. Men så ser elsystemet ut på en TrackMat TTP 600. Och undrar du något av de andra funktionerna så får du titta på de andra filmerna på vår kanal. Sätt en tumme upp och prenumerera gärna på kanalen så kommer det fler sågverksfilmer framöver. Annars så säger jag hej hej från Sundhult.